Jag tänkte visa hur man kan använda generics i C-sharp för att maximera möjligheten att återanvända kod utan att göra det svårare för programmeraren som använder objekten. Tänk dig att du vill bygga en basklass, itemBase, som representerar något och en lista av den basklassen, itemBaseList. Andra klasser ska kunna ärva från basklassen och listan för att skapa mer konkreta entiteter och listor av densamma. Listklassen får inte ärvas för att skapa listor av andra klasser än basklassen itemBase. Om vi börjar med att titta på hur vi kan få arvsklasser från itemBaseList att fungera som lista av typer som ärver från itemBase, så skulle vi kunna deklarera den så här. Men denna deklaration måste anpassas efter hur vi deklarerar itemBase. Det skulle kunna räcka att deklarera klassen enligt följande, men vi får problem om vi till exempel vill hantera argument av den egna typen. Tänk till exempel en funktion där man inte ska kunna skicka in objekt av vilken arvsklass till itemBase som helst, utan verkligen bara objekt av den specifika arvsklassen som är aktuell för instansen man håller. Det här kan lösas med generics. Genom att säga att itemBase är generisk och även säga att typparametern måste vara en arvsklass till itemBase kan jag låsa argument eller returtyper till rätt subtyp i arvsklassen. I det här exemplet kan jag inte säga att argumentet ska vara itemBase eftersom det kommer att släppa igenom alla objekt vars klasser ärver från itemBase. Men om jag använder generics utan att använda något constraint kommer den som använder arvsklasser av typen itemBase kunna välja fritt vad som ska tillåtas. Men generics med ett constraint låser ner klassen på ett korrekt sätt. Men det påverkar alltså hur listklassen behöver se ut. Listan ska dels ärva från den generiska klassen listT istället för listItemBase som tidigare. Och så vill vi ha ett constraint på T som säger att T ska vara en itemBase som nu också råkar vara generisk. Det här ger oss både fördelen att vi nu begränsat vad klasser som ärver från itemBaseList kan vara listor av och att vi till exempel kan bygga en funktion som returnerar ett objekt av precis rätt typ utan att den som konsumerar våra klasser behöver typomvandla. Så här skulle en arvsklass till listan kunna se ut. Och så här rent och snyggt blir resultatet. Notera att returen från funktionen getItem exponerar det som deklarerats i typen som ärver från bastypen itemBase.